Okej, välkommen till en ny video. Innan vi hoppar in i video, hämta något att dricka. Nu dricker jag saft för min kaffe är slut. Och den här videon kommer handla om saker och ting som du lär dig efter du har tagit körkort. Eller mina råd till dig som precis tagit körkort. Eller du som tittar och håller på att ta körkort. Det här är saker och ting du kommer lära dig efteråt. Som inte det finns en utbildning för. Så det ena är, det första är det här med att skära i trafiken och zigzacka. Alltså du ska inte zigzacka riktigt så här vårdslöst. Det kommer jag inte göra. Det finns olika sätt att göra det. Men jag snackar om typ stillastående trafik kanske. Och ska köra emellan. Och det finns lite, ja men vad säger polisen om det här? Är det lagligt? Är det olagligt? Att köra i vägrenen? Att inte köra i vägrenen? Och ska vi vara helt ärlig, så här är vad jag har fått höra från polisen när jag frågar själva. Så länge du inte utgör en trafikfara, du kör väldigt vårdslöst, där du utsätter dig själv eller någon annan för risk, så bryr de inte sig, de har andra grejer att oroa sig över. Du vet, du vill inte skrapa någon bil, du vill inte råka slå till en backspegel, sidospegel, whatever. De flesta bilister sitter med mobilen, de har ingen koll på att du kommer, de kanske byter fil utan att blinka. Du måste tänka, du måste vara fullt fokuserad när du kör mellan så här bilar och så vidare. Det här är mina tips och min rekommendation till dig som du kanske inte har körkort eller du som har precis tagit körkort så här. Följ efter en annan motorcyklist. Alltså åk bakom. Alltså vi säger du är i en fil och det kommer en motorcyklist som åker så här mellan bilar, stilla sånt trafik eller whatever. Häng med honom eller henne och åk sakta bakom och sen så här få lite feeling och sen kommer bli säkrare och säkrare. Först och främst var bra på att krypköra och hantera din hoj. Alla motorcyklar är inte optimala för att göra det här. Alltså jag var liksom, jag följde efter andra motorcyklister. Lärde mig, kollade lite hur de gjorde. En annan grej att tänka på är att vi säger att du är i en fil, det är stilla sån trafik eller du rör sig väldigt sakta. Kolla, alltså vrid nacken innan du kör ut bara. För det är många som jag märker, jag råkade också göra det någon gång. För kanske jag hade musik på, kör inte med musik. Alltså är det trafik, stäng av musiken. För du hör inte ifall det kommer en moppe, en motorcyklist eller en voj, jag vet inte vad. Alltså bakom dig så här. För man tänker så okej, men nu ska jag snabbt ut bara, så här. För man ser lucka, man glömmer att titta. Så nu har jag gjort en vana, så jag kollar alltid liksom. För det kan komma en annan motorcyklist eller någonting. Och nu kör jag med musik eller inte, och podcast eller whatever. Så det är mitt tip. Följ efter någon annan och trappa dig uppåt. Alltså så du blir kväm. Och erfaren med den hojen och så vidare och så vidare. Det är mitt råd kring alltså, att köra mellan bilar eller köra i stilla sån trafik eller whatever. Så följ efter en annan motorcyklist. Sen får du själv ansvara för alltså om det är polis, civilpolis eller annan MC-motorcyklist. Så följ efter. Fråga dem själva. Jag vet inte riktigt, om det är någon av er som tittar på det här som vet lagen i grund och botten vad den säger, så kommentera. Men helt ärligt, så länge du gör det utan att utgöra en trafikfara, utan att du liksom kör som en galning och du bara gör det på ett säkert, fint sätt, så tro inte jag de bryr sig. De har viktigare saker att tänka på och oroa sig över. Du kommer inte bli bra på det direkt. Det kommer att krävas lite tid, lite övning, lite erfarenhet. Med tiden kommer det bli bättre och bättre. Det gäller att vara liksom vaksam. Det gäller att titta långt fram och se alltså, vad folk gör. Jag vet att vissa personer kanske åker i väggrenen, i tunnlar och så vidare och så vidare. Jag har sett när man sitter. Jag vet inte vilka, men jag har sett. Och ska jag helt ärlig liksom. Du vet, du är en av anledningen till varför många skaffar motorcyklister för att slippa trafiken. Jag preachar att du sparar så jävla mycket tid med motorcykel för att du inte behöver sitta i trafik. Det här tid. Den du sparar kan du spendera på att tjäna pengar, kan du spendera med familj, kan du spendera med flickvän, pojkvän, jag vet inte vad. Så det värdet, folk säger, ja men MC-körkort det är dyrt. Ja det är dyrt, men den här tiden du sparar, låt oss säga att du sparar en typ kvart varje dag. En kvart varje dag under sommaren, låt oss säga 10 dagar, alltså det är, shit är, jag ska inte säga här. Saker och ting adderas och i en 10-årsperiod. Tänk dig hur mycket tid du har sparat. Tänk dig hur mycket mer tid du har kunnat tjäna pengar. Kan spendera med personen du älskar. Ja, nu gick jag in på en helt annan grej. Men vi går vidare. Bort från trafiken och hur man åker igenom och så vidare och så vidare. Lyssna på de där tipsen. Har du några fler frågor utöver det där, kommentera. Den andra grejen du inte lär dig i utbildningen och som du kommer behöva lära dig är hur man kör i grupp. Är du inte med i kurskompani, gå med där. Jag har skrivit en liten inlägg eller lite om du går in i gruppen kommer du kunna läsa vad jag skriver. Och det här gäller vid körning. Och tänka på att man kör en varannan motorcykel bredvid varandra. Om det här är en fil så är rak. Man lägger inte sig, man kör i mitten av filen. Men kör man i grupp med MC, då kör man inte i mitten av filen. För om du är i mitten, den andra personen också i mitten, då är ni bredvid varandra. Och det här får en panik, av någon anledning panikbromsar. Då kommer du åka rakt in. Så det man gör är att man kör varannan. Så ena hållet, vi ser den här framför, är lite mer ut. Det blir er höger. Det blir er vänster och min höger. Och då ska den andra hålla sig lite på den andra sidan.
Och sen ser man att den här personen får flytta dit, ja men då flyttar man dit, för det kanske är någon här som förflyttar sig. Anledningen till varför man gör det är för att om någon av dem skulle bromsa, så vill man inte hamna rakt in, utan man vill kunna hamna bredvid sidan eller någonting. Man skapar marginal. Så tänk på det, ni som är med i kurskompani, ni vet det här, men ni som, det är många som har körkort som inte gör det här också. Du måste ändra din förflyttning baserat på personen framför, och personen bakom ska göra samma sak. Om du ligger till vänster, lägger sig den personen till höger för att skapa marginal. Yes, det är en bra, viktig grej. Den andra grejen är inga omkörningar på höger sida. Så kör du i en fil, ingen ska köra om dig på höger sida. Du ska inte heller göra det. Om du ska köra om, vänster sida. Anledningen till det är bara är så. Om du hör en motorcyklist komma, du ser inte, du bara hör vroom, antar jag sig. En motorcykel låser, fan jag kanske inte ökar på systemet på den där motorcykeln, men hur som helst. Så reflexmässigt så flyttar man sig till höger, och då förhoppningsvis är personen till vänster. Så det är den grejen. Okej, en annan grej. Inga omkörningar i kurvor om ni inte pratar med varandra i headset. Och det här när vi kör kurs och kompani och vi kör bulten eller det ena eller andra. Vi snackar oftast i headset, eller om du åker med någon och snackar headset. Om du ska köra om någon och det är en kurva eller någonting, prata med personen framför. Du, jag kommer på din vänster sida här. Någonting. Det är bra, för i kurvor så är det lite, det är farligt. Jag skulle inte köra om någon alls i en kurva, men ifall ni måste göra, se till att prata och ha kommunikation. Om du ska köra om, blinka och gör det snabbt. Ja, ganska simpelt. Ja, men det var det kring körning i grupp. Saker och ting du inte får lära dig i MC, som kallar det, körkortsresantagandet boken, utan det här är saker och ting du lär dig efteråt. Nu har du en video om det här, men jag måste avsluta med det viktigaste grejen, och det här gäller allt och alla. Applicera det här vart du vill i livet, och det är att kör inte över din körförmåga. Vet om dina gränser, ha inte ett för stort ego. Var okej med att du är sist i ledet, eller att du inte kan åka lika snabbt som den här personen som har haft körkort kanske 1 år, 2 år, 3 år, 4 år. Lek inte allan ballan, försök inte hålla tempo när du inte kan. Beroende på vilken grupp du kör med, du behöver inte flexa, du behöver inte leka, alltså försöka visa någonting, göra samma sak bara för de andra gör det. Kör du i grupp, kör du med oss exempelvis. Vi är några stycken som har haft körkort ett bra tag. Så när vi åker oftast tillsammans till ett ställe, låt säga bulten, okej. Okay. Och sen gör vi typ ett led, så okej, men de här personerna är lite längre fram för att de är erfarna. De här personerna är lite mer nya, lite längre bak. Kan inte försöka åka lika snabbt som en person som har haft körkort länge. Så ge det tid. Och tips för er som håller på, alltså så här, tar precis tagit körkort, eller ni som kommer ta körkort, boka SMC-knickskurs. Åk ut och åk själv. Åk med grupper, åk med oss. Och liksom, fråga om tips, skriv i gruppen. Kolla YouTube-videos, kurvteknik. Jag har haft körkort, ja, nu, jag säger bara rakt ut 3-4 år ungefär, jag har ingen koll. Jag har kört massa, jag har gått knickskurs, grönkurs. Jag är en naturbegåvning när jag ska vara driven. Nej, jag har åkt en del MC. Så jag har varit där ni är eller där ni kommer vara. Jag har också varit rädd, nojig, försiktig för kurvor. Nu är jag mer erfaren, kan köra på ett annat sätt. Försök inte, ni kommer komma dit, ge er tid. Ha inte för bråttom, stressa inte. Ta det lugnt, ta det i er takt. Det är det viktigaste jag kan säga, den sista biten verkligen. Alltså, när man är i hettans stund, ni är med en grupp, alla åker snabbt, man kanske vill liksom hålla med. Nej, fall inte för grupptrycket. Det är flera som har skadat sig som försöker hålla tempo med mer erfarna. I slutet av dagen, det är du som kommer ligga där i sjukhuset, eller det är du som kommer liksom skada dig. Okej, men det var allt för den här videon. Hoppas det inte blev för mycket, och hoppas ni alla tog någonting nyttigt från det här. Och har du frågor utöver det här, eller om det är någonting jag missat, som vanligt kommentera. De är Push Company, ska det handla något från One Bike, Push 15, så får du 15%. Ja, jag vet inte vad mer.